Morgonklippet presenteras av Kalix Maskiner, Nyab, Exentus Biluthyrning och Luleå Hamn. Ja, Isak, vi är 4 matcher in i semifinalserien mot Frölunda. Hur tycker du det har varit att spela hittills? Nej, det har varit tuffa matcher. Tycker vi gör det väldigt bra defensivt. Sen har vi lite mer offensivt önskar kanske, men tycker vi krigar bra och ja, sen tar vi vara på våra chanser som vi får, tycker jag. Det är ganska viktigt det där med att ha det hårda jobbet som en grund även när offensiven inte sitter. Ja, men man kan inte alltid vara på topp i ett slutspel och det vet vi om. Och det är därför jag tycker det är så pass starkt att vi kan vinna matcher där vi inte spelar på topp heller. Så det känns ruskigt bra faktiskt. Du är en viktig del av vårt special teams boxplay och där vi spelar riktigt bra. Ja, det tycker jag. Det har varit bra hela säsongen och fortsatt nu in i slutspelet också tycker jag. Och ja, de har ju väldigt skickliga spelare i deras powerplay, men jag tycker vi löser det på ett bra sätt ändå. Och nu väntar hemmamatch, semifinal 5. Vad känner du? Kommer bli utsålt? Ja, nej, det blir väldigt roligt. Ska vi försöka knyta ihop den berömda säcken här hemma och sådär. Men det gäller att vi har samma ingångsvärden och samma kampvilja och sen spela lite bättre med pucken också. Och lite, ja, lite mer noggrant bara, så ska vi nog dra hem det. Du fyllde år senaste matchen och fick också göra mål. Var det extra skönt? Ja, det var det. Det blev en bra dag till slut. Så, en rolig dag och kul att få göra mål också. Så.